Slipper vi förkyla skriver år och årtid och ställer svunger att det är så. Så varför inte göra något åt det? Jag har noterat Basse, din åsikt och bordlagt den och kommer att strunta i den fullkomligt. Som en riktigt sann politiker. Mm. Vad vill ni göra här nu? Är det så att ni tycker att ni är nöjda här? Eller? Nej, men vi har ju inte sökt igenom hela stället. Det måste man göra. Mm. Måste man, ja. Måste man. Ja, det är klart. Fan, är en liten dungeon. Det är inte mördet alla bandet i onödan. Nej, okej. Men vi börjar med att köra en liten... Kanske titta igenom det här uppe, möjligtvis. Nu ska vi se. Fan, det är upp äventyret här också. Jag vill börja med att få höra en subt plus mind bonus. Subt plus mind? Ja, och sen kan ni gå tillbaka till rummet. Tack. Kom här. Oh. Subt plus mind. Då ska vi se vad jag har. Mina makron någonstans. Ja, jag nej. Men bara vänta på Harald. Av någon anledning så tror jag inte att det blir så mycket vänta på. Nej. Ja, ja. Vet du aldrig. 20 är alltid 20. Okej. Det är tur att det finns. Om polisen inte räcker till. Läser du chatten, Henke? Ja. Spara energi och pengar med energifönster från Kronfönster. Okej. Men ni har fått reda på vad ni som finns där inne. Alltså, ni har för mig ni skrev upp förra gången. Ja. Ja. Titta här, så jag. Och sen så petar jag lite på väggen. Mm. Titta där, ser du. Och så petar du lite på väggen. Ja, precis. Vilken vägg? Den östra väggen. Vad är det här då? Vad är det, ja? Men. Ni ser när Gorm står där och petar lite, så ser han, men det där är nog en hemlig dörr där. Kan du öppna den? Ja, jag provar. Ja, ja, det är en ganska enkel mekanism. Det är en liten en sten vid sidan om som öppnar dörren. Och på baksidan där så lägger ni märke till en trappa som går ner. Och sen går det till pappa. Aha! Eftersom jag ser väldigt dåligt mörker så tar jag fram min lilla bullseye-lampa. Mm. Yes! Ja! Och sen går jag ner och samtidigt som jag försöker under... Oj, nu försvann du! Jag är precis i trappen! Vänta lite, ska jag flytta dem tillbaka, längst bak. Så under tiden jag går ner så, då, så letar jag efter fällorna. Ja. Fällorna till en. Ja. Okej. Det går alldeles utmärkt. Oj då. Jag hittar inga fällor. Nej, du hittar inga fällor. Det är lugnt, ser du. Det här finns absolut inga fällor. Du hittar dem när du utlöser dem allihopa. Ja. Tup, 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 tup.
Drr, ser ut som en nåldyna när man kommer ner. Perfekt. Vilka mer är det? Och förhoppningsvis var det den enda ettan ikväll. Man kan ju... Ska vi bara flytta ner lite där? Då ska vi få och... Vänta lite. Vad mörkt det var här nere. Darkness, säger man. Harald andades på min lampa så han släckte den. Ja, för mörkret. Borde inte flamma upp snarare? Ja, jo, tänkte inte på det. Det är så mycket träning så man är inte van vid att göra 7-8 timmar på en dag. Ja, det är en trappa som sagt som går neråt. Jag följer den. Ja. To the darkness. You attack the darkness. Det finns ytterligare en dörr. Ganska så uppenbart på den här sidan. Ja, finns jag... Finns antag att dra i det så öppnar den sig. Jag gör det då. Ja. Ett litet rum. Jaha, jag går in och lyser i kring. Japp. Alla som går ner sitter där. Jag vill ha en plus mind bonus. Nu hör inte jag. Vad vill du ha? En substitute plus mind bonus. Okej. Okay. Ja. Ska bli ännu så att inte slå över 10. Sju! Okej. Okay. Yay, we're useless. Exakt. Det tar en bra stund i alla fall. Och så misstänker ni att det måste finnas någon form av vad heter det? Ja, dör på de här sidorna. Någonstans borde det finnas. Antingen på den sidan eller på den sidan. Så ni behöver helt enkelt lägga en bra stund. Och till slut, efter mycket om och men, så ser ni mycket riktigt att jo, för fasen, det är en hemlig dörr på den här sidan och på den andra sidan. Jag skulle dock vilja ha, hur medan han håller på där, en till subterfuge plus mind bonus för en missen. Ja, det är bättre. Ja, mycket bra. Ja. 1, 3, 2 har jag sagt. Förbannade datajävel. Vad rullar vi för nu? Det var inte riktigt. Samma sak igen. Samma sak igen. Det verkar inte vara helt obebott här nere. Vad gör du? Påpekar jag. Ja. Det... Jag tror att det är någonting lite stort här borta. Stort. På andra sidan av den här vägen. Vad sa du, Anders? Var något stort där borta? Ja, något stort. Vadå stort? Ja, vet. Inte litet. Vad menar du då? Djur, människa eller är det en stor jävla fontän eller? Något rör sig i alla fall. Ja, okej. Okay, ja. Har aldrig mycket guld där innanför. Kan du gå in och titta? Jag hörde något där inne. Ja, det ser jag. Jag hör inte i syner eller något. Okej. Okay, jag spanar efter någon dörr här. Ja, jo, jag är mycket riktigt. Ni har hittat en dörr där. I am spänning upp min armborst. Du smäller upp dörren helt enkelt.
Sparka in den. Jag slår i dem armborstet. Vänta lite. Ett rostmonster. Can't cast where I can't see. Eller är det en gelatinous cube? Jag har ju dark vision. Ja, nej, det är faktiskt lite upplyst här inne, så att det är inga som helst problem. Men jag vill ha ett initiativ ifrån er. Oh good. Oh good. Oh shit. Lubash. Han har en namnskylt på sig, hänger där, står Lubash. Ah. Jag ber om ursäkt för den lite sunkiga kvaliteten på den här kartan, men det får ni faktiskt lite fan om att leva med. Lite dammigt här nu. Ja. Det är dåligt sikt. Initiativ var bara D20 plus 6. Stämmer på. Samen! Vad är det med min dator idag? Mitt block är borta här. Från Ica. Wow, crud. Hoppla! Jag tror Roll20.net har fått spelet. Nej. Det funkar precis som jag har konfigurerat. Ja, vi är så på 1920 nu, så. Är det inte spelet nu? Vänta, ska vi se. Jag ska skriva. I can put that to sleep. I probably can't. Aha! Du exploderar. Vad säger ni? Jag säger att jag inte har så många spellpoints kvar. Du har inte så mycket matchpoints kvar. Men den senaste tog jag inte spel som strål, för det är Harald som öppnade dörren. Så. Ja, så det är hans problem. Om vi nu ska slåss så är det nog han som bestämmer det. Och ska vi se, Harald 10, Torm 7, Anders 3, och jag kommer att ha så mycket som, vad har han i dex, den här lilla gapen? Är det någonting stort i fall? It's a large humanoid. Det är en ogre. En ogre. En ogre. I have an ogre sling. Oh, it's got a plus 9 against ogres. Oh, Jesus. Det här går jättebra. Jag ska bara slå en tärning. Ska vi se. Så. Rulla av det. Nah! Och det är hans initiativ. Ja, det var hans initiativ. Hur lyckades du få sämre initiativ än jag? Well, I did it. Congratulations. Okej, okay, så det på något vis är det Harald som går först med andra ord här. Alltså, Harald. Okej, okay, det är Harald som skrattar. Oj, hjälp. Rolling 12 D6. Fireball Deluxe. 63 skala. Ja. Nej, men varsågod och gör det du behöver göra. Ja, ska vi se. Eller jag snäddar ju upp så då. 2, 3, 4, 5. Den är svårt för Stockholm. Får han attack och opportunity där? Nej, inte när du stiger in i hans ruta. Inte om avancerat. Det är, alltså, reglerna är ju väldigt bantade här, så att här är det bara när du försöker lämna kommer du behöva göra en evasion, så att säga, en tumble. Nej, men det borde gå. Eller om du passerar igenom, bara du går fram så är det inga problem. Så varsågod. Kommer du skitlätt ikväll? Ja, jag slår 10 i AC, 8 i skada. Ja. Var han följt med en semla eller? Ja. Han har AC 16, så att det är det ni kommer upp i. Så nej, det var en. Varsågod, Gorm. Hur långt får jag gå och skjuta?
Du får göra en move och då har du ju 6 steg. Om jag går och ställer mig där, då har jag bra läge på honom, va? Ja, absolut. De här som ni ser här, det är ju alltså pelare. Okej. Okay. Ja, då strategiskt ställs emot det. Ja. Ja. I'm rolling. Rollar du? Nu ska vi se. Oj, oj. Just det. Jag skjuter med mitt armaborst. Vad bra, jag skjuter idag. Nej. Definitivt en miss. Andros? Jag kan väl försöka mig på en slep. Absolut. Nu ska vi se. Ja, det är väl där då. Men nu ska vi se. Så det är saving versus 15 kommer vi fram till, va? Det var en... Det är ju ett... We'll see. We'll save då. Jesus. Sina två utan poängen. Medan Karro klickar. Nej! Sina fyra poäng. You lucky fucking bastard. Snork! Och det är... Hur många hit-dice? Eller just det, på hit-dice också förresten. Oh. Nu när jag kollar på den här spellistan, för jag kollade i boken tidigare, men nu kollar jag på spellistan, står det 4 HD bara, istället för att slå. Okej, okay. Ja, spellistan, den är ju bara som så här, en komprimerad. Så du ska kolla egentligen, det är ju faktiskt i boken. Det är okay. Det som gäller. Det är bara så här lite snabbt så man ska veta ungefär hur det funkar. Ska jag slå då? För... Vänta, ska vi se. Det är så. Jag kan kolla upp. Så. För i boken står det 2D4 hit dice. Ja, då är det. Då ska jag... Vad står jag det? Nej, men... Ja, kan... Vänta lite nu. Sleep spell causes many summon to come up upon 4 hit dice of creatures. Creature with the fuse is effects first. Nej, vi kör på den som det står, som jag har länkat till, så att det är 4 hit dice. You're fucking safe. Eftersom han har 4 hit dice. Yay. Det var ju bra. Ja. Han är hinner precis så här säga. Det är väldigt riktigt. Let's fucking him up. Chop him up, I mean. Ja, jag misstänker att ni gör så, helt enkelt. Har de hittat en värdigt att slå mot hans hals eller något? Ja. Ja. Mörda honom är... Är så i sömnen. Då söker vi väl igenom rummet. Jag studerar... är det inte ofta för att studera ett sånt stort lik som blöder ut? Nej, du är väldigt fascinerad. Står och letar på oss här. Och typ här sprutar det. Det är lite undersöket, passa på att se om man hade någonting, några föremål på sig. Ja. Min. Visst är det så det här? Han, bakom honom där så ser ni att där står det en kista. Mm. Helt enkelt. Och sen har han bredvid kistan har han slängt ihop en hög med... Har allt börjat para sig med kistan? Ja, åh nej. Det blir en mimic. Det finns alltså en hög med... tygtrasor och gamla kläder och skit rent ut sagt som är kanske någorlunda mjukt som han antagligen har legat och sovit på. Ja. Jag letar igenom det också. Ja visst. Okej, okay. I kistan så finns det inte sådär... Det här är vad kanske en ogre skulle tycka vara väldigt värdefullt. Det finns några andra glaspärlor. Några... ljus. Massa annat skräp. Typ trasiga delar från kanske en rustning som man tyckte var lite blänkande och fint. Utstrött i botten så ligger det en hel hög med kopparmynt. Hela 823 stycken. Oj, skriver du upp dem, Anders? Hur mycket? 823? Kopparmynt. Hur fan bär vi runt på det? Ja, jag vet inte. Det behöver inte göra, ni kan ju låta det ligga kvar. Ja.
46 silver. 823 koppermynt, 46 silver. Och 3 guld. En guld var alltså. Och 15 silver var. Jag vill att ni som letar igenom klädhögen slår varsin Future plus Mind. Future plus Mind. Ja, 18 är hyggligt. Mm. Ja, ni andra slöker inte genom klädhögen, eller? Nej. Nej, nej, nej. Pension för dig som jobbar i kommun och landsting. Jag sökte genom liket annars. Hallå! Så. Ja, det är vad som finns här inne. Det är allmänt smutsigt och skitigt. Som ni ser så finns det då en dörr. Ogre hade ingenting på sig. Ja. Nej, inte mer. Han har smutsigt rustning av djurhudar. Ja. Sån här liten trädstam. Att slåss med. En trädstam? Liten trädstam. Den har gjort jävligt ont, tror jag. Ja. Vilken tur att vissa av oss kan ta hand om sånt. Ja, fy. Nästa dörr. Ja. Jag vill att Harald och Andro slår varsin Subterfuge plus Mind till. Det var det enda. Ja, jag säger det. Okej, vi började där. Ja, kan du äta det? Vem är det som tutar? Ja, det är Facebook. Ja, som jag nu inaktiverat. Skojfriska kollegor så fick jag bilder på oss. Okej. Ni kan slå alla tre varsin Subterfuge plus Mind till som en lisse. Oj. Rasmus. Ja, jag kopplade sig för förra gången. Jesus. Oj! Harald hör saker. Oj! Harald har superhörsel idag. Ni hör så här svaga jämranden det här ifrån den här dörren. Din. Vadå din? Jag är med bakom pelaren här. Du får inte reaktion. Jag slår in dörren. Du slår in dörren? Ja. Ja, du bankar och slår på den ett tag och sen så går den upp. Så skulle jag inte göra. Vad gör ni? Du måste sätta den här och jag nästa.
Jag har alkohol. Torka risker. Ja. Nej, det var inte den typen av... Nej, det här, här sitter alltså ett antal illa medfarna typer. Ligger ihop typerna här inne. Två av dem är minst en människa. En av dem verkar vara en halfing. Ja. Nej, förlåt, en gnome. Ja, nej, men det är ju nästan förändrat till mig. De ryggar tillbaka när ni när halvåken går in. Bara, nej. Ät upp. Hallå, tjejo. Jaha, hur var det här då? Är de bundna? Nej, de är inte bundna. Nej. Vad det här? Ja. Vilka är ni? Jag heter Gorm. Här har du Harald. Och det här är Anders. Hallå. Vi är bara förbipasserande äventyrare. Guld. Guld? Förlåt. Harald. Guld. Ja. Och ni har blivit tillfångatagna eller? Ja. Har vi åker där inne eller? It's your lucky day. Ja, vi har blivit tillfångatagna här utav... Jag har insett att jag har blivit tillfångatagna utav gnoller. Gnoller? Ja, han har sagt att för min del var det faktiskt banditer. Människor. Så blev vi nedsläpade här och inslängda här. Och här har vi suttit och väntat på att den där ute skulle bli hungrig och äta upp oss. Men nu är den, rätt, nu är den där ogren i alla fall rätt död. Och banditen lika så. Oh, är de? Så här, oh. Hur är det med gnollerna? Är de döda också? Var stöter du på dem? Gnollerna någonstans? Var vi stötte på? Nej, det var ju när vi... färdades med våra handelskaravaner norrifrån. Ja, men de har vi dräpt. Alltså de, okej, ja, de dödde för länge sedan. Ja, vad bra, vad skönt. Ja, då så. Ja, det var ju himla bra. Men var väl kobolder förresten? Kobolder var det inte, det var gnoller som anföll. Nej, de har vi inte vidödat i alla fall. Nej, okej. Okej, några andra tog vi då. Ja, han finns också. Jag blev också tillfångad och tagit under grålen sen. Jag försökte lista ut vad de höll på med. Vad var det här någonstans, de här grålarna? Ja, det var också norrut och västerut. Så. Okay. Vad heter ni, mina herrar? Harflingar heter han. Oldias heter jag. Och sen de andra består som Kalt och Danbel. Kalt och Danbel då med handelsresan och handelsmän. Och Oldias han kan man säga en äventyrare som är. Misslyckad sådan. Han sa ju också, ja, för min del så var när jag blev tillfångat ut av originalet så var det österut var det så. Okej. Ja, här inne i det här rummet finns väl ingenting av värde, eller? Nej, sen det är bara vi. Ingenting av värde bara att de här tre personerna. Ja, jo, naturligtvis. Och se precis på hur tacksamma de är. Ja, men alltså vi har ju inga pengar på oss naturligtvis, de här handelsmännen, men vi, självklart om vi får reda på vad ni håller till så lovar vi att genast skicka tillbaka pengar till er så fort ni... Ja, nej, men jag tänkte ni håller på med handel och sånt med, va? Jo. Jag menar, det måste ju finnas diverse föremål som vi kanske skulle vara intresserade av att köpa. Till ett väldigt, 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 väldigt bra pris. Ja, jo, självklart. Alltså, om ni besöker vår hemstad Dyves så bara kom in och så ska vi nog kunna hitta någonting till er. Om vi har någonting som
Ni intresserar er? Låter ju också bra. Gnomen säger jag, jag har verkligen inte mycket, men det ni kan få det är ju den här järnringen, säger han, och så visar han upp en ring som man vanligare, alltså ring som man kan sätta på fingret. Andra och som sprang lite räckte, fattar inte varför. det är ju inte magiskt eller på något sätt så här, men jag kan lova er att om ni någonsin behöver hjälp utav gnomer så, och ni visar den här ringen, så då kommer det inte vara några problem. Ja, det kommer vara bra. Ja. Mitt eget folk är ganska långt härifrån. Känner jag igen ringen förresten, eller sigillet? Ja, det gör du. Alltså, de flesta gnomer som eller gnomer känner märket hur det här antagligen hans från de länder där han kommer kännetecken. Och du vet att det här är ett säkert sätt. Alltså, i de flesta fall kommer en gnom känna igen det. Och man kommer, alltså, det är som ett intyg på att du är en pålitlig person. Är det nog bäst du tar den då, Anders? Ja, ja. Givetvis har jag haft en sån tidigare. Jag måste tappa bort den någonstans. Men om ni väntar här så ska vi bara se till så att allting är safe. Ja, okej. Okay. Ja. Mm. Det kan jag. Det är inga problem. Ja. Vi gömmer oss här inne då. Ja, precis. Det blir bra. Ja, det blir alldeles utmärkt. Då kollar vi den dörren. Är det förresten bara jag som blev lite konfunderad av detta? Människobanditer, gnoller och en oge här som samarbetar i det här, på det här viset. Jo, blir jag det förresten? Man ska inte tänka för mycket. I ditt fall är det ingen risk. Nej. Vad kan man ta det på? En T20 plus mind? Ja, slut. En helt vanlig T20. Ja, du kan lägga till en knowledge bonus också. Oh, jag hittar den. Ja, alltid nog. Precis. Kups. Tja. Ja, nej, men det är precis som Ambrose säger. Det är lite konstigt. Tror ni att det är någon mastermind då? Det skulle kunna vara det. Vi mötte ju någon typ som visst hade någon inflytande över kobolderna som vi slaktade. Mm. Någon maskerad figur. Harald fick ont i huvudet. Han slog i dörrkarmen när han skulle gå i den rum. Har du glömt att ducka igen? Ja, nej, men det är nog mycket riktigt som du säger. Det kan vara någonting mer görningarna här än själva det här. Oj, han exploderade. Aj. Ni får hitta en annan halvåk. Ja. Jag undersöker den där dörren då. Ja. Okej. Bara en fundering. Nej, den verkar vara olåst. Så att jag öppnar väl då. Ja. Det är vad du säger. Ett rum. Mm. Den är fullt med skit här inne helt enkelt. Trasiga möbler och skräp och elände bara. Ja, jag spekar runt. Jag går runt och kollar till det. Jag kan också kolla lite antar. Ni kan slå varsin spot igen. Subdivision mind, va? Ja, precis. Just. I beat you, sorry. Natural 20. Vi hittar saker som inte ens finns där. Ja. Nej, precis. Give me some bonus. Ni två lägger märke till att
man har oljat den här dörren. Varför skulle du olja en dörr? Det är de som inte används. Så vidare det inte är någonting bortom här. Ja. Man har oljat dörren. Ja, alltså gångjärnen. Inte dörren i sig, utan gångjärnen på dem. Okej. Okay. Mm. Smittat in dörren i olivolja. Ja. Konstigt. Det smakar bättre. Friterad dörr. Ja. Om ni är kväll. Inget annat? Nej, alltså det är bara fullt med skräp här inne. Om ni spenderar en stund till att börja verkligen rota igen här så hittar ni mer skräp. Jag lyssnar vid den här dörren. Vi smutsar. Ja. Japp. Mm. I'm waiting. Är det någon mer som lyssnar på den då? Nej, klart inte. Vad är det på? Det är samma som innan. Samma som innan. Oh, I'm rolling. I'm listening too. Oj. Harald som så bar ikväll. Oh, nej, Harald gick in i väggen. Det gick in i hans öron. Gick in i väggen. Så han genom den. Ja. Även om du spetsar era öron där och lyssnar väldigt noga. Men nej, ni kan inte höra kan det säkert öppna då? Den här dörren faktiskt. Ja, men då känner jag på dörren och öppnar den. Om den är... Sluta sprängas. Japp. Yep. Stop exploding. It's very rude. Ja. Gå väl in. Ja. Titta mig kring. Jag ska bara ta den här till den så ska jag visa så att det står lite hur det ser. Där ska jag så. Ja, det här verkar en stor hall. Eller stor sal kan man väl nästan säga. Neråt så är det en korridor. Ni ser svagt i mörkret fler pelare. Okej. Här. Ja. Här borta verkar det vara en trapp som går upp. Den tjocka sidan. Här är som sagt här någon dörr. Det finns fler dörrar lite längre ner på den här. Men jag tar ett varv här inne helt enkelt och letar efter diverse konstiga grejer. Ja. Går du, vilket håll går du först? Jag går upp här och tittar först. Ja, absolut. Vänta lite, ska jag packa upp det också. Vad skulle det vara? Superkraft. Om man får välja mellan att bli osynlig. Vad fan snackar du om? I så fall vill jag bli osynlig. Nej, men jag har hört att... Vad är det? Trappa ner? Nej, det är en trappa. Ah, okej. Okay. Sådär. Att du inte stänger dörren. Vad gör du? Vem? Så. Okej. Okay. Går du runt hela alltihopa? Helt ja. Ja. Okej. Jag går runt och tittar och letar. Och spanar och smyger. Mm-hmm. Yes. Jag vill i sådant fall ha en... först en subterfuge plus mindfulness. Ja. Japp. Oj då. Då vill jag ha en reflex save. T20 plus dex bonus va? Japp. Aj, aj, aj. Kan jag inte få bonus för att han natural 20 på sin perception? Ja. ja, okej då. Jag gissar på att det behövs typ en eller något. I så fall så missar du precis
Jag flyttar dig lite. För det passerar här borta. Ska jag bara... Så säger det blask, så är det någonting som ramlar ner från taket. Vad säger jag då? Här. Okej. Titta Harald, det är någonting du brukar producera en blöt kväll. Jag tar ett steg bakåt och sen tittar jag på den. Ja. Jag vill att du slår en reflexsave till. Men vad fan? This time, bro. Den här är möjligheten viktigare klockan två när man har en fet ryta. Så. Reflexsave är bara Dex bonus, va? Ja. Det var ju synd. Bara Dex bonus. Ja, plus din level också, för den delen. Aha. Ja, plus 2 då. 19. Mm. Men har du plus 8 i reflexbonus? Nej, det blir plus 16 blir det. Ja. Jag tryckte på fel knapp. Okay. Ja, förlåt. Ja, tyvärr så gjorde det inte så mycket för att det var en reflex på en DC-20. En till sån här blobba landar rakt över dig. Nej! Jag försöker kravla mig därifrån. Det här är alltså det täcker dig och det blir alltid, du känner att det börjar fräta på dig. Nej! Panik, jag springer. Jag får yta mig loss allt möjligt. Jag får hjälp. Ja. Ja, okej. Okay. Då är det så här. Det här är alltså en green slime. Och den börjar typ fräta på dig. Nej! Den kommer att göra en D6 i styrkeskala på dig. Hoppla! Okej. Det är ju en temporär skala som du såg hela tiden då. Vilken tur. Jag har då ungefär styrka 3 just nu. Det ni behöver göra den här rundan är att försöka skrapa bort det här. Så du menar att jag såg dem inte? Jo, du på 28. Du upptäckte den första. Ah, på 28. Okay. Den andra backade du rakt in i. Jaha, tack. Det var ju snäll. Cirkusprinsessa som gäst. Och då kan vi... Det är absolut, ni kan rusa dit och hjälpa honom. Vi kan. Kan göra det. Låt oss fundera över detta. Jag söver honom, det blir bra. Jag rusar runt så här. Söker dra ut honom ur det här läget. Alltså han är täckt med det, så ni behöver helt enkelt skrapa bort det från honom. Skrapa med en klubba. Ja, du kan slå en knowledge plus mind bonus. Eller jag kanske också. Nej, skit i det. Kör! Nej, ta det här tänk! Ja, allt det. Det var inte roligt. Oj, oj. Det som ni kommer att använda för att skrapa bort det här skiten är en runda kommer troligtvis att förstöras, så att använda sitt favoritvapen är ingen bra idé. Finns det något annat skit här omkring man kan använda, någon planka eller något? Ja, det finns grejer. Jag menar, ni har säkert plockat på någon kniv eller något svärd eller någonting medan ni har huggit och slått på allting annat här runt omkring. Så det är inga problem. Ni kan hitta något skräp eller någonting och klena och dra på stackarsgård. Ja, jag tar någon äcklig tygtrasa från ogen och vi gäller runt en planka och den stoppar oss. Jag tar det.
någonting jag hittar på golvet eller något sånt att måla. Planken. Jag vill bara ha reflex i. Level och... Aaaaaah! Oj! Var det level och dex för det? Ja. Jaha, då skulle det vara två. Ja, är det inga problem. Ni skapar av det här eländiga klägget i fonden. Hur mår du igår? Du ser lite klen ut. Nej. Det är så. Det är ingen fara. Hud växer tillbaka, tror jag. Jag vinglar lite. Jag är väldigt klen. Jag känner mig väldigt, väldigt dålig. Det här var skitjobbigt. Jag tar och letar rätt på en trasa precis i närheten och så tar jag av min ryggsäck och alla mina såna här grejer med. Japp. Eftersom ni fick av allting ganska fort så kommer jag inte kräva att ni kommer att behöva såna saves för de grejerna. Tack. Ni lyckas klänga av allt det mesta. Jag studerar taket för att se om det hänger några fler slimeklumpar i taket någonstans. Du tittar noga och nej, det verkar ha hängt speciellt här vid trappan ner. Ser liksom spåret av dem och, men det finns inga andra ställen. Vad gör du? Jag testar mina makrobar. Okej. Okay. Jag är inte där då, jag är där kanske. Och ligger i trappen där. Jag är väldigt klen. Jag kan bära dig. Jag kan gå, men det är inte mer. Jag kan bära lite kan jag göra, men inte mycket. Jag kan bära mycket. Jag kan hålla mitt vapen. Jag kan behöva guld. Åh, oh, säger jag. Åh! Oh. Vi verkar vara lite medhagna. Vi kanske ska försöka få ut några fångarna och ta oss härifrån och vila en stund innan vi fortsätter leta vidare här. Ja, oh, kan vi göra. Tycker jag nog. Jag kan bara... Jag tittar upp för trappan bara lite snabbt. Tycker jag, ser jag ljus där utifrån eller? Ja, det tycker jag. Yes, du leder antagligen utåt. Ja, du kan slå en...